I Stjärnorna på slottet gör Johannes Brost comeback som Joker. Det är första gången sedan 2002 som han kliver in i rollen från Rederiet. Men det krävdes övertalning från SVT. Brost menar att han inte direkt slog frivolter när produktionen kom med idén eftersom att han lagt vissa bitar i sitt liv bakom sig. Men att den uppsluppna stämningen och att SVT tagit dit kläderna gjorde att Brost till slut ställde upp och återigen serverade en drink som Joker.